bronsefinalen, og her hittast Daniela Kragstein, Havna Jotofella, og Gunnar Magnussen, Eisne Havna Jotofella. Gunnar og Blåarigi. Gjør så vel. Ja, som det var sagt så är detta alltså bronsfinalen. Tja mannen under 73 kilo. Och i blavon Gunnar Magnussen och Daniel Kragstein i Kvitonbona. Peter Sigurd Johansen, kvärt vantar du av husen distan? Jag vantar att han distan. Gunnar han är större och han är äldre. Nu runt och bara och Daniel så vi kommer någon nästan i lättvikt. Och här klarar Daniel så att komma i bronsfinalen. Men hade att nej det var inte så. Han har ju skej handen Daniel från distan med bara för det. Ja ja. Han är alltså inkri av dem. Hesa Mauren är 18 år och han är 16 år. Ja. Men som sagt, Daniel Kragstein, ja. Han är väl vi och lugga väl. Gunnar är rymliga nutcher. Han är vi 2 år hade. Men stötten alltså så det kan ha tydning om du dora brukarna. Ja, det kan så men så till det snackar man lärare vid tydligen. Så att han är så nutcher så kanske ordentligt från det att det är goda kamp någon. Tar bara i röjna. Ja, outgjort. Men det att Daniel har spalt en dist framåt det är väl borde vara en 4 månader till man. Jag fick en sparring och han hever han nej, han släppte. Han var också. Jag gav mål så jag får halv. Men han kom så att halvorna. Ja, han kom att halvorna. Han fick en jock. Så han brukte benen för. Ja, han krökte benen John. Så Daniel han är starkare han klarar väl att fylla vi kunna. Vi såg han över bent om högra hand. Ja. Han är på inne tumlen med det. Ja, nu Daniel hade bänder så att det sker mer så stäcker de det någon och så väder upp att. Ja. Tog en konkurrens ja, med lötnen. Det är alltså Daniel Kragstein i Kviton som men det framför. Det var mot rätter och då bär hever en Jakob scoring för att du på tog en gång då. Det är nog så djärvt alltså. Han ska nog ha ett syndemål. Han bojar kanske efter rött lötnen. Jo, Gunnar han ska leva han och sånt här. Det landsar 5 mån så nej, nu ser det var en gång sånger. För en shit då. Hände det att Gunnar för till laxskorarna och jockskorarna så är Gunnar knappt framför ja. Men alltså stiger till fram i smören av en Ja, jo. Ja. Men som säger visst nu att Gunnar. Han för ut så är han in framför. Det kan hända hela kött. Ja, han ränner. Ja. Så ska han hålla honom ner i 20 sekunder. Han fick en scoring för det. Ja, fick han, ja. Nej, men det var ju inte det. Nu ska han inte bruka tojna bär ner i golvet. 35 sekunder över hästen här Laie Mauren Gunnar Magnussen tar Bayer ur Havna Jotofella. Ja. Tar vänner samman så tar kännas det inte det gör det nog. Men som sagt han är med nutcher så. Det är flott klart att han kommer i bronsfinalen. Klockan ja, det ser ut som att gånger för Daniel. Han kan gott ta skid och rätt det är smart. Nu ska han bruka ta in i golvet så för.
Og her får togjen, og det var altså Daniel og Krakesteine som vann hentan bronsedisten. For bronsena. Som man säger, det var flott av honom. Han tappade ju finalen med Varur, så det är en liten upprörelse, John, det var så bra. Ja, og